Ja. Berätta. Ja, jag håller här i ett program som var någonting som utspelades 1983 under Kristi flygarhelgen 1983. Och det var ett lesbiskt seminarium för ett nordiskt seminarium för lesbisk kultur och livsglädje. Och det här långa namnet, det hittar vi på för att lesbiskhet var liksom konnoterat med sjukligt, eller det hade en dålig klang, va? Så nu skulle det vara kultur, livsglädje och så vidare. Så vi, det var också så här att i flera år så hade det funnits en spänning mellan lesbiska feminister som höll till på Snickarbacken, kvinnohuset i Stockholm, och RFSL, lesbianerna, som ansågs inte feministiska. Och det där hade historiska skäl, för att lesbiska hade brutit sig loss ur RFSL för man tyckte att det var för mansdominerat och kvinnor hade ingen plats och sådär, va. Men när jag då kom in i det här sammanhanget någon gång slut på 70-talet, början på 80-talet, så var det här historia, det var ingenting som berörde mig och andra i min omgivning. Så att vi ville liksom överbrygga den här spänningen som fanns mellan kvinnohuset och RFSL. Och då hittade vi, var vi ett gäng då från båda de här husen som liksom skapade den här helgen som skulle samla nordiska lesbianer. Och det är ett oerhört ambitiöst program, alltså. Både med massa olika workshops. Vi har lesbiska över 35, lesbisk tribunal, matriarkat och gudinnor, orientalisk dans, aktionsmålning, drama och clowneri. Och sen lesbisk, det här var bara mellan 10 och 12 hände allt det här. Så att det är liksom ungefär 6-8 workshops på förmiddagen och sen på eftermiddagen, och sen är det ett pass på kvällen också, va? Och det är lesbiska och lagar, massage, musikverkstad, röstbefrielse, stora reservrumman. Man kunde komma på någonting och liksom hitta på sin egen workshop så här, bara i stunden. Sen på kvällarna är det då musik och teater, magdans och olika grejer. Och det här pågick då på olika platser i Stockholm. Birkagården, som var en folkhögskola. Där var vi och hade massa workshops. Och sen så var vi i Medborgarhuset. Där var det uppträdanden. Och sen var vi på Kvinnohuset och på Snickarbacken vid Stureplan. Och sen så var vi på Folkets Bio. Och vid Mariatorget. Vad vi gjorde där, det kommer jag absolut inte ihåg. Men i alla fall, det var jättekul och det var otroligt massa grejer som hände. Jag menar, Pride House idag ligger lite över antalet workshops än de vi hade. Men 1983, jag säger bara det, vilka tider. Det fanns ett efterspel här också. Du brukar ju säga så här att de här flaterna på 80-talet, de var så här puritanska och antisexuella liksom. Men en av organisatörerna då, en som var med i organisationsgruppen, hon fick ihop det med en av danskorna som var här och spelade ett band. Det var en häftig danska som hade rakat huvud, och de här det var en stor fest i ett lesbiskt kollektiv i ett hus på Lidingö, som är lite fin ö i Stockholm. Och de här två, den här arrangörorganisatören och den här danskan, de fick till det där i trädgården och hade sex i trädgården då på kvällen under den här festen när den pågick. Och det såg grannarna, folk från grannhuset då. Så de ringde polisen, för de trodde också att den här skalliga människan var en man. Och hon var ju också så smal. Såg ju inte ut som en typisk kvinna då. Så att polisen kom dit och liksom gjorde en razzia under den här festen. Och då uppdagades det ju att det var två kvinnor. Vilket ju var ännu värre, så att säga, än om det hade varit ett heteropar då. Och det där drog ju lite skam över hela det där kollektivet i grannskapet då. Medan vi andra tyckte väl att det var rätt kul.
Så kunde det gå till förr i tiden. Jo, det som var kul också med den här helgen, det var att vi hade en stor karnevalliknande demonstration. Och på den tiden så fanns det frigörelsemarscher som RFSL hade varje år då i Stockholm. Och det var blandat män och kvinnor. Det här var den första lesbiska Humlemarschen i Sverige, vad jag vet, 1983. Och vi gick från Humlegården till via Sergels torg ner till Kungsträdgården. Och det spelades musik. Och det var en kvinna som hade gjort en låt som gick så här. Här är vi nu och vi kommer igen och igen och igen. Här är vi nu och vi kommer igen och igen och igen. Kommer du ihåg den? Ja.